Välkomna till Geovloggen som nu har åkt till Malta. Närmare bestämt huvudstaden här på Malta, Valletta. Och här ska vi forska den här stan idag. Vi ska gå runt lite och logga lite earth-cacher, lite love-cacher och vanliga, traditionella och lite virtuella. Så det fanns en. Men nu är vi på gång här så det är bäst vi drar iväg och utforskar stan. Valletta grundades runt 1566 och är den minsta huvudstaden inom EU. Valletta utgör dock en del av ett betydligt större bebyggt område med sammanlagt cirka 400 000 invånare. Vi är på väg till en traditionell cache. Det blir den första här på Malta faktiskt. Den ska ligga någonstans här under den här vackra bron. Nej, nu tror jag nog jag så fel. Den kommer nog ligga under den här bron. Här får vi nog titta lite närmare. Jag ska nog ta upp min GPS så jag verkligen ser vart jag ska någonstans. Hej hej! Nu ska vi se. En traditionell. Den har jag ändå bara 29 favoritpoäng. Det var lite snålt. Det är ju en väldigt fin miljö här. Mitt emellan murarna. Jag tror jag ska till andra sidan. Ska vi gå runt här? Kanske gå in här. Ska jag upp här kanske? Går det bra? Nej. Jo, det går jättebra. Det gör det. Härligt. Kolla. Här var den. Får du den, min lilla sekreterare? Strålande ju. Första traditionella cachen. Bara ner den så vi inte tappar bort den bland alla våra hittare. Den gömdes i oktober 2024, som inte jättelänge sedan. Men så... Den är välloggad kan jag säga. Den är välloggad. Ja, det var någon här igår såg jag från Minnesota. Vi drar vidare får vi se vad den här stan har att erbjuda. Men jag ska göra klart nu, för att ska vi ta återställaren. Så där då. Vi kommer fram till en virtuell. Ja, jag är på Earthens. Du är på Earthens med här. Det är mycket här nu. Du både en virtuell åt det här hållet, en Earth här och sen har vi start på en multi här också. Så vi ska se vilka vi kan reda ut. Men jag tänker att jag börjar med virtuell och tar en liten bild på mig själv här. Jag ska ta kort på sig själv. Det är klocktornet som är där bakom. Det blir lite motljus här nu, men det blir bra. Där har vi en bild, ja. Så ska vi nog ta den med telefon också så vi kan få med den i loggen. Där har vi tornet. Ja, det blir skitbra. Snyggt. Då kan vi gå och försöka lösa Earth som hon håller på med. Nej, vi måste kolla på lite stenar och en blå dörr. Ja, är det där nu? Ja, men det löser sig vet du. Vi samlar ihop lite information här så ska vi nog kunna få ordning på den här också. På den här Earthen ska man samla in lite information som är på den här väggen här. Och sen ska man ta kort på sig själv för att visa att man är här. Så jag tänkte att jag tar en bild på den här skylten här som ligger precis bredvid. Snyggt. Och sen ska man skicka då svaren på frågorna och den här bilden till cacheägaren. Nu ska vi se om vi kan reda ut multin. Vi får se, vi har väl inga förväntningar direkt. Det är stängt, vi kommer inte in till det här monumentet för att kunna räkna på multin vart vi ska. Det är lite surt. Vi får se hur vi gör. Jag tror jag ska kontakta CEO för att det är liksom totalt avspärrat och kommer vara bra länge framöver tror jag. De håller på att renovera och sånt. Så att vi får se vad CEO säger helt enkelt. Vi tar oss vidare in i Valletta och utforskar vidare. Ska du med? Här passerar vi Tritonfontänen som är en av Maltas viktigaste landmärken. Fontänen designades och konstruerades mellan 1952 och 1959.
väldigt vackert. Man kan nästan se skeppen från Game of Thrones åka in här på vattnet. Faktiskt är det ju så att vissa delar av den serien spelas in här på Malta och några öar här omkring. Och även från Gladiator. Vi kommer inte besöka någon plats från den här resan, men jag skulle gärna vilja återkomma till den för att utforska dem lite närmare. Nu är vi på väg till en Earth och en traditionell. En av de här traditionella har 1300 favoritpoäng. Det är ju spännande att utforska Malta på det här sättet genom geocaching. Då kommer man till den här ställen där turisterna kanske inte kommer. Vi är helt ensamma här nedanför slottsmuren. Nu ska vi se om jag kan gissa. Jag tror att Italien borde ligga åt det där hållet. Och Grekland har långt åt det där hållet. Och så har vi som sagt Medelhavet här. Fantastiskt fint. Men vi fortsätter vår resa mot den här traditionella cachen. På en väldigt avsides plats. Oj, nu vart det tyst från vågen också. Vilken skillnad. Jag kom fram till nollan, men inte riktigt vilken höjd vi ska på. Om det här nere eller där uppe eller så. Så vi utforskar vart vi ska. Jag tror ju nämligen att jag ska upp på den här kanten som är här. För det är ju en terräng 4. Jag får helt enkelt göra ett försök. Jag tar mig upp. Jag får inte ramla ner. Inte högt där. Lite läskigt där. Oh! Ah! Det var en ödla. Så här stor. Bara... Men här var den. Kolla, kolla, kolla. Kolla. Cache with a view. Där är hon, Karis. Ja! Jag kryper ner här i skuggan och försöker logga den här. Och se om jag vet det kanske kommer en ödla och hoppa på mig. Oj, loggboken är ganska full. Men vi skriver in oss här. GV och Karis from Sweden. Strålande ju. Och det här var verkligen en bra cache. En återställ. Ska jag inte ramla ner. Det är så här. Vad kan det vara? 5 meter rakt ner här. Vi går tillbaks. Ingen ödla här att trampa på. Kan man fortsätta trappan upp där nu eller? Ja. Nu är vi framme vid en Earth cache. Vi håller på att samla in information. Man ska ta kort på stenar som är under våra fötter. Och undersöka dem och se hur fossilerna på dem är. Och sen ska man ta kort på sig själv. Och den här vackra vyn. Jag tänker att jag ska ställa mig i position och ta en selfie. Jag tänker att Karis får vara med i bakgrunden också. Där är hon. Och så lite vatten på det. Det blir snyggt. Där. Bra. Så har vi fått in all information till den här Earth-cachen. Ja, det är precis. Det är en waypoint till som är ungefär 40 meter i den riktningen som vi ska gå till alldeles strax. Men först ska vi ta en traditionell som ligger uppe här. Upp här på höjden. Behöver sätta mig ner en stund och fundera på vart den här traditionella ska vara. Vad har vi för storlek då? En små. Ja, vi får gå och undersöka. Där var den ju. Jag trodde hela tiden som satt fast på lyktorna där uppe, men icke som icke. Ja, pennan ska man ju ha också. Hade jag här i ryggsäcken. Jag sa ju tidigare att det var en cache som hade 1300 favoritpoäng. Och det är den här cachen som hade det. Och jag tror att det har att göra med den vackra utsikten. Många skrev att det här var en av de vackraste utsikterna här i Valletta. Jag är delvis beredd att hålla med. Jag tycker de här vyerna uppe vid slottet eller borgen här uppe var mycket, mycket vackra också. Återställa det här petröret. Då var jag klar. Har vi loggat den här. Vi går vidare förbi muren där och upp till stan helt enkelt. Den här vackra utsikten bakom oss.
Det är de här båtarna som man kan ta för att åka ut och titta på de här inspelningsplatserna på Game of Thrones och Gladiator. Åka under den där bron där. Snyggt. Här med utsikt över Valletta och Sileva avslutar den här vloggen. Nästa vlogg tänker vi ska vandra runt lite i Sileva där borta och lodda lite cash och titta lite på deras historiska byggnader. Så jag tackar så mycket för att ni har tittat på vårt första äventyr här från Malta. Så ses vi snart igen på nya äventyr. Och glöm inte prenumerera, ge mig en tumme upp och kommentera gärna vad du tyckte om äventyret. Och om du har varit på Malta får du skriva några kommentarer om det. Vad du tyckte om landet och vad är det man borde se. Så hörs vi snart igen på nya äventyr. Hej då!